2262 eller 5122 i matte 2, BCvux. Eh, jo, okej, okay. det är sin nivå så det måste vara lite jobbigare. Om vi så här att den här hela gör vi till T, alltså T är lika med ruten ur x plus 1 därför att egentligen, den är nästan lika som den där. Så att T upphöjt till är ska vara kvadraten av ruten ur x plus 1 lika med x plus 1. Så att den här blir t upphöjt till 2, den här blir t. Så att vi har t upphöjt till 2 minus 27t adderar med 170 är lika med 0. Som ni ser här redan, vi har negativ 10 och negativ 17. Ska jag tvinga er att lära eh, vad heter det faktorisering? Därför är den här är jätteenkel. är det här. Så tar jag t där. Så tar jag t där. Har jag minus tio där. Minus sjutton där. Så när jag adderar tio och sjutton, det blir negativ tio negativ sjutton, det blir negativ tjugosju. Så att t 1 ser jag redan. 10, 10, 2 är lika med 17. Men jag vill inte besvika er. Okay, jag gör det på det sättet som ni är vana vid. Så har vi P som är negativ 27 och Q är 170. Eh, X är lika med negativ 27, halv och där och är, är det med 27 halv i kvadrat minus 170. Så har vi x är lika med 27 halv, det blir positiv plus minus 27 halv och det blir fyra där. Och 170 förlänger vi med fyra, förlänger vi med

30 gånger 4 så får jag 49. Så har jag x är lika med 27⁄2 plus minus rutten ur 49 4 fjärdedelar. Så att x är lika med 27, 27 halv plus minus 7 halv så det första x1 är lika med 27 3, 34 dividerat med 2. Är det är 17. x2 20 dividerat med 2 är 10. Som jag har sagt där redan där. Så att, jag ska göra här lite här. Så att ni ser det. T, eh, vi behöver ju. Så Det där t2 uppe del och det här är t. Oj, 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 oj. Hela den här är fel. Eh, det här är t. T, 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 t. Så att t2 är t 17 gånger 17, 17 upphöjt till två. Är sjutton 289 och den här till 2 är lika med 100. Eh, jag hade så. Jag lika med eh, x plus 1. Vi ska ta först 289. 289 är lika med x plus 1. Minus 1 där, minus 1 där. Så x är 200 8, det var första x. Kallar den för x sub 1. Och vi har också 100. är lika med x plus 1. Minus 1 där. Minus 1 där. Så vårt x sub 2 är lika med 99. Sen vi skulle prova den om det går. E. Eh, VL. är lika med. HL, är 288. Så vi blir 288 plus 1 minus 27. Roten ur 288 plus 1 är plus 170. Det ska vara R är lika med noll. Vi ska räkna. 288 plus 1 minus 27 multiplicerar med roten ur 288 eh, plus 1 minus 170 eh, Jag fick inte det. Ruten ur... Oj, det var fel. Så, kanske. Negativ 340. Det var inte det. Och det andra, när 99. Så 99 plus 1 minus 27. Jag gör 100, 100 där nu då. Plus 170 är lika med 0. Ska titta också där. Eh, 100 minus 27 multiplicerar med 100. minus 170. Där är också negativ 340. Vad, vad gör jag fel där? Nej? Jag ska bara kolla. Nej, tydligen jag har inte gjort fel. Därför att här har jag gjort uh, offline då. 100 minus 27, rutan ur 100 plus 170 är 0, Då har vi de båda rötterna. Det här är en rot, det här är också en rutt.